Åh jävlar, vad grejer. Hallå? Hallå. Va? Är det Nacka? Fotografen? Träffar 62. Mm. Fan, den är häftig ju. Är det något? Nacka fotograf på ett barkvitto, tror jag. Han satt och tog några bärs. Då ska jag ha den i min bokhylla eller någonting. Varför Hammarby? För att när jag väl hade bestämt mig för att vända hem till Sverige så var väl det egentligen enda alternativet som kändes rätt i magen och hjärtat. Att det för första gången sen Hammarby åkte ner, att vi har liksom chansen hela vägen ut till serien är slut och få vara med och spela om det liksom. Att chansen att gå upp finns kvar och att vi har egna händer, det känns ju väldigt roligt och spännande. Det tror jag alla tycker. Efter träning på förmiddagen och utcheckning från hotellet har Linus missat själva flytten. Nu återstår att få ordning på det nya hemmet. Han har missat alla flyttar. Alla. Jag är duktig på timing. Det är en konst i sig det. Han skulle hjälpa till senast när vi flyttade från Stockholm, va? Då satt han och så Vlado, som spelade här då också. Då satt de sig varsin sån här solstol och bara peka. Gick bra det. Det behövs alltid någon som har det där övergripande ansvaret. Som går in och petar när det blir fel. Och jag tycker väl att jag är ganska bra i den rollen.